Ers kungliga högheter, mina damer och herrar, varmt välkomna till Peppforum. Vi ska inte hoppas att det är någon annan som kommer och löser problemet åt oss. Vi ska agera tillsammans. You know, I think Jen Pepp are incredible role models. Ställ er upp! Vi är byggda för det här som art. Jag kommer funka bättre om jag gör det här. Alltså jag födde barn för en vecka sedan. Sverige måste vara ett land där alla barn och unga får må bra. I de här frågorna ska man absolut inte se sig själv som konkurrenter eller motståndare. Jag tror verkligen man ska se varandra som man är på samma lag. Det finns så otroligt mycket vi kan göra allihop. Det är kul det här. Vi kör lite. Modigt, våga ta initiativ. Det är läge att agera. Ja.